Ja, äntligen har det blivit dags. Imorgon börjar fotbolls-EM 2016 när Frankrike möter Rumänien i en match i Paris klockan 9. Ni ser den i TV4. Och på måndag så går Sverige in i turneringen och möter Irland. Fram till dess laddar vi här på nyheterna med att ranka de snyggaste svenska EM-målen. Och vi börjar 2008 när Zlatan satte 1-0 mot Grekland. Och det var inget dåligt skott det. Ibrahimovic. Larsson tillbaks till Ibra som skjuter i mål! Ännu snyggare var det 1992 när EM gick här i Sverige och Thomas Brolin skulle avgöra en match mot England och det var ett riktigt snyggt avgörande. Ingen som får tillbaka till Brolin, bra läge mitt framför mål. Tidralin spelar tillbaka till Brolin som skjuter det. I mål! Vilket mål! Vilket mål! Vilket mål! Ja, vilket mål och vilket mästerskap. Det gick ju riktigt bra 92. Lika bra gick det inte 2012. Då var Sverige utslaget när vi mötte Frankrike i sista gruppspelsmatchen. Men det här tröstmålet gjorde ju att sommaren kändes lite bättre trots allt. Och ännu snyggare var det faktiskt 2004. Jag tror att ni alla minns det här målet. När Henrik Larsson språngnickade in ett mål mot Bulgarien i en match som slutade 5-0. Inget fel på Erik Edmans inlägg där heller. Men det snyggaste eller det mest minnesvärda EM-målet i svenska landslagssammanhang, det tror jag nog ändå Zlatan Ibrahimovic stod för mot Italien med den här klassiska sparken som hela världen talar om. Den innebar i förlängningen att Sverige gick vidare från gruppen i det mästerskapet. Och alltså på måndag så är det dags för Sverige att spela EM igen. Då hoppas vi på nya sköna minnen och nya sköna mål.